På samma sätt som man kan skicka in data till en funktion så kan en funktion spotta ut data som man kan använda sig av senare. Och detta kallas för returnering och är ett sätt att arbeta med funktioner på som jag ska visa nu. Om vi tittar på funktionen public static void main så kan vi se kodordet void. Void betyder att funktionen inte returnerar någonting. Void rakt översatt är rymd och rymden är tom. Det är ingenting. Så public static void main betyder att funktionen utför bara någonting men den returnerar ingenting. Vi ska skapa en egen funktion här nu som heter public static. Men istället för void nu så vill vi att den här funktionen ska returnera någon datatyp. Vi väljer int för det här exemplet. Och sedan så ger vi den ett namn. Och den här funktionen ska heta addition. För det är det som den ska göra. Den ska addera två stycken nummer. Inuti funktionen sen nu så ser vi att vi har fått ett litet felmeddelande här nere på den stängande måsvingen. Eller det stängande kodblocket. Och problemet som står är att vi har fått ett missing return statement. Vilket innebär att eftersom vi har sagt att den här funktionen ska returnera ett nummer. Så måste vi se till att den faktiskt gör det. Och då använder man kodordet return. Och sedan så måste man då ge den här ett nummer. Eller då en int. Men i vårat fall så vill vi ju addera två stycken nummer och summan av de här två numren är det som additionen ska returnera. Då kan vi säga int nummer 1 är lika med 10, int nummer 2 är lika med 20 och det som ska returneras är nummer 1 plus nummer 2. Om vi nu skriver ut funktionen addition, då så kommer vi få resultatet 30. För att 10 plus 20 är lika med 30. Och här är en intressant bit med returnering. Och det är att eftersom funktionen addition returnerar en heltalsvariabel, så kan vi faktiskt skriva ut funktionen. Och det kan ju se lite konstigt ut, men funktionen beter sig som en int. Och för printline så kan vi se att printline kan skriva ut en int, eller ta emot en int som skrivs ut. Och det är därför det här fungerar. Och det fina är också att vi kan säga nu så här. Vi kan säga int nummer summa plus 5 är lika med addition plus 5. Så vi kan faktiskt, och sen skriver vi ut nummer summa. Vi kan säga att funktionen plus 5. Och det är för att den här funktionen, om vi för muspekaren över, returnerar en int. Det ser vi här. Därför kan vi plussa dens int med till exempel en femma. Och spara detta i nummer summa plus 5. Och det är därför vi kan skriva ut nummer summa plus 5. Och då kommer ju det här bli 10 plus 20 plus 5, vilket då blir 35. Och det är det vi försöker skriva ut här. Så vi ska se om det är 35, ja. Så det här är returnering av funktioner. Så funktioner kan göra tre saker. De kan göra den koden som vi har skrivit ut inuti dem. De kan spotta ut ett resultat eller en variabel. Beroende på det som vi har sagt att funktionen ska göra inuti sig själv, till exempel. Men funktionen kan spotta ut ett värde.
som vi sen kan använda i andra kontexter. Och den tredje saken är att en funktion kan också ta emot värden. Det var videon innan som hette inparametrar till funktioner då. Och de här tre sakerna kan arbeta tillsammans på många olika sätt. Men just nu så vill jag visa er funktioner. Det visade jag er i video 1 där. Inparametrar, alltså att man kan skicka in saker mellan parenteserna. Och i det här fallet då att ändra void till någon datatyp så att funktionen returnerar den datatypen och fungerar som den datatypen. Det var allt för denna videon. Tack så mycket. Hej då!